Der, var der, åh, oh, der. Der er han. Jag är en sån här ung morse. Jävlar, fet du ser ut. Jag vet. För jag är det. Sjukt fet. Ser ut som du har plommon i kinderna. Hej. Hej. Paul Kirchsteiger. På TV4. Mårten Ilidas. Ta ett G, så vi ser om den är trasig. Ja, den är fan trasig. Det hör mig. Dra inte en sträng. Den är trasig. Det blir dålig stämning då. Okej, mamma. Mamma Felix är här. Hänger den så här runt dig? Ja, precis. Det ser nog helt fantastiskt ut, tror jag. Fantastiskt. Ja, skit i det nu fan. Nu går han. Hej då. Hallå? Ha. Hallå? Fredrik? Fredrik Lanemo, spela in mig! Spela in mig! Ha! Hallå! Ja, fan. De är så jävla nära. De hör, jag kan nästan ta på dem, men de hör mig. Ha! Andrej! Hallå! Hallå! Spela in mig! Spela in mig! Let's do this thing, guys! Yeah! Yeah! Kanske vi ska muta den då? Sjöng jag?